Det är nu dags för en språkvetare att äntra scenen. Oliver Blomqvist, filosofie doktor i nordiska språk. Olivers avhandling från 2017 behandlade inslag av finska i svenska medeltidsbrev. Och Oliver, din artikel här i årsboken Sverige 1523 ger en översiktsbild av finskan omkring år 1523. Så du ska nu närmare få presentera den. Varsågod. Tack så mycket för introduktionen och tack så mycket för inbjudan hit och att få medverka i den här fina boken. Och Claes, du kan kanske visa om jag riskerar att gå över tid. Nu är vi ju från Östra riksdelen, inte kända för att bara låta munnen gå, men efter tio år i Sverige så kan det hända. Men jo, jag ska prata om finnar och finska språket omkring 1523 och temat är alltså språkhistoria. Och lite i början om det här själva begreppet språkhistoria, det används enligt mig liksom i två distinkta meningar. Man kan dels tala om själva språkets utveckling som system, hur böjningsverk, formverket utvecklas, hur ordförrådet utvecklas över tid. Eller sen kan man tala om det som kallas för yttre språkhistoria, det vill säga de materiella omständigheter och sociala villkor som språket verkar i. Och det är den här senare aspekten av språkhistoria som jag ska koncentrera mig på i det här föredraget. Min huvudpoäng i artikeln som jag har skrivit är i princip ganska enkel. Där jag funderar kring vad Gustav Vasas maktövertagande eller kungaval innebar för finska språkets del. Och det jag försöker föra fram är väl att det är ett, kan man säga, tudelat arv. Och det är två saker som sker som är väldigt viktiga men som verkar i motsatt riktning. Och de båda sakerna har faktiskt Anders Fröjmark redan nämnt i sitt föredrag. Det första som förtjänar att lyftas fram är att finskan under Gustav Vasas tid får ett skriftspråk i egentlig mening. Och den andra saken är att det svenska språket får en liksom våldsam framskjutning och en ännu mer etablerad position som administrativt språk. Den skriftliga administrationen växer explosionsartat och utvidgas till nya fält och befäster så sin status som rikets de facto huvudspråk. Men för att komma in på finska språket omkring 1523 så tänkte jag börja lite grann bakifrån och beskriva villkoren från medeltiden och framåt. Det som idag kallas Finland och som ett tag har kallats Finland inlämnades ju successivt i Sverige från åtminstone 1100-talet framåt. Och i källorna kan man läsa om korståg, men de kanske ger en lite felaktig bild enbart de termerna för hur det gick till. Det skedde samtidigt en folklig inflyttning till den finska kusten från Sverige och av många olika saker att döma så har den processen varit rätt fredlig. Man kan till exempel se att de som kom från Sverige i stort sett anammade finska ortnamnskicket. Så de övertog de redan befintliga ortnamnen som sedan under tidens lopp anpassades till svenskt uttal och kanske idag inte omedelbart igenkännbara som ursprungligen finska namn, men som etymologisk forskning kan visa att de nog är vissa ortnamnsforskarets insatser till trots, men inte mer om det. Bara för att nämna ett exempel så kan man tala om det svenska namnet roslax i Hotskär i Åbolands skärgård som återgår på ett finskt rotsinlax eller svenskarnas vik. Och under medeltiden så var det ju så att Finland etablerades som en svensk riksdel och inlämnades successivt i rike och allra senast på 1300-talet så får man anse att det är en helt och hållet integrerad del av riket. Och från medlet av 1300-talet så får vi också en landstäckande lag som i viss mån stipulerar att svenskan ska fungera som huvudspråk. Inte, absolut inte med de orden, men formuleringarna lyder ungefär att brev som utfärdas vid ting och dylikt ska utfärdas på svenska och på det viset etablera svenskan som ett slags administrativt huvudspråk. Men givetvis fortsätter latin och tyskan att användas vid sidan om, även i skrift. Finskan däremot får ingen egentlig skriftfästning under den här tiden utan fortsätter att existera som ett huvudsakligen muntligt språk. Och det kan låta som att det är ett språk som kanske ligger väldigt lågt i rang och hamnar i skymundan, men då måste man också komma ihåg att
vi under medeltiden talar om en huvudsakligen muntlig epok. Alltså det skriftliga är helt enkelt inte så viktigt då som det är senare. I alla flesta sakerna sköter man muntligt. Låt oss ta ting till exempel. Tingskrivarna som verkade i Finland, de hade ju givetvis att skriva tingsbesluten på svenska. Men själva tingsförhandlingarna måste givetvis ha hållits på allmogens språk, och det måste ha varit finska. Så vi kan utgå från att domare och även tingsskrivare måste ha varit förtrogna med finska språket. Och mycket riktigt hittar vi i de svenska medeltidsbreven från Österriksdelen rikligt med finska namn, ortnamn och personnamn. Och ibland har till och med de här namnen behållit en finsk böjningsändelse på slutet. Så man tänker sig en typisk medeltida svensk namnfras som Jöns i Stockholm eller någonting liknande, där man uttrycker ett namnet i form av förnamn och sen ett efterställt platsattribut. Så istället för den här prepositionsfrasen i Stockholm så kunde man ha ett finskt ortnamn med en finsk böjningsändelse som anger den samma betydelsen som den svenska prepositionen. Och de här användes parallellt och precis på samma sätt som de svenska prepositionsfraserna i de finska områdena. Och följaktligen har nyare forskning, min egen, visat att det sannolikt har att göra med att de här skrivarna i den österriksdelen ofta var tvåspråkiga och då inom begränsade domäner kunde använda sig av finskan i skrift när det gav mening lokalt, så att säga. Kanske både för med tanke på mottagarna som kanske ofta var de inblandade själva för de här pergamentbreven, eller för att det var enklast att skriva ner ett namn på det viset ur det löpande talet på tinget. De exakta omständigheterna är svåra att rekonstruera idag. Ska vi se om vi kan byta bild här. Sådär. Men även inom andra domäner än i den världsliga administrationen så var det viktigt med finskkunskaper. Vi har olika källor från medeltiden som vittnar om att finskan även var ett viktigt språk inom domänen handel och kyrka. Jag tänkte bara visa några exempel på detta. Att det finns ett brev från slutet av 1400-talet där Nordendalsbrodern anhåller om att få inträda i Vadstena kloster för att betjäna besökande från Finland och Västerbotten i biktens sakrament. Man får då anta att han svarar på någon typ av utlysning som har, eller han har fått nys om att det behövs en sån här person i Vadstena för att motta finspråkiga pilgrimer eller andra som råkar vara på väg förbi. Och på baksidan av brevet har man också skrivit en mottagaranteckning. Att, även om finnar och finska språket inte nämns uttryckligen i det här brevet, så står det på baksidan att broder Mikael Johannes önskar att inträda i klostret för att bistå finnarna i biktens sakrament. Så det är uppenbart att det var det handlade om. Vi kan också se på en annan domän, nämligen handel. Vi har ett brev som visar att en köpman i Danzig, Hans Konnert, han skriver till mästare Påvar Kjell som var domprost i Åbo och vill sända sin son till Åbo för att studera. Och han vill då uttryckligen att den här sonen ska lära sig finska, i den ordningen finska, svenska och latin. Det finns i själva verket två olika brev. I det första brevet vill han bara att sonen ska lära sig finska, och han har då troligen fått svar av den här domprosten, där han har fått bli bättre underrättad om språkförhållandena i Åbo på den tiden, och sa han att han vill också att den ska lära sig svenska och sen latin. Dessutom kan jag inte låta bli att nämna, så skriver han att hans son, om han skickar honom dit, inte får lov att dricka öl. Men det hör inte hit. Så bevisligen så har finskan varit ett viktigt språk att kunna i den muntliga sfären. Och vi har till och med synodalstatuter från slutet av 1400-talet som föreskriver att centrala böner och sånt ska nedskrivas på folkets språk för Åbo stift. Så det är till och med sannolikt att det har funnits någon typ av finska texter, mer än bara de här små fragmenten på ortnamn i sigillbreven som jag nämnde. Men inga sådana är bevarade. Det enda som finns bevarat som är av meningslängd är en anteckning i en tysk handelsmans dagbok där han på besök i Åbo har fått lära sig en fras på finska som lyder ungefär: jag skulle vilja tala finska, jag kan inte. Det är den tidigaste skrivna finska meningen. Men 1523
befinner sig denne man som vi ser på bild här i staden Viborg i Sveriges sydöstligaste hörn på studier. Han heter Mikael Agricola och för eftertiden han känns som finska skriftspråkets fader. Och precis som man idag försöker nyansera Gustav Vasas roll som Sveriges fader, som vissa kanske uttrycker det, så har man också försökt nyansera bilden av Mikael Agricola som finska skriftspråkets fader. Och det finns faktiskt andra skrifter än hans bevarade tidigare, till exempel en mässohandbok från 1530-talet som man tror har tillkommit i Stockholms finska församling. Men han var den som var mest framgångsrik i företaget att ge ut texter på finska. Han lyckades 1943 ge ut en ABC-bok som hade Luthers lilla katekes som modell. Och sedan 1548 gav han ut en översättning av det nya testamentet på finska. Och vägen dit var ganska lång och mödosam. Han studerade i Wittenberg under Luther och han skrev till kung Gustav Vasa flera gånger och bad om studiemedel. Men så vitt vi vet så blev samtliga ansökningar obesvarade. Och när han kom tillbaka till Sverige så hade han också ett rekommendationsbrev från Luther själv med sig. Och ville då ge ut det här nya testamentet men fick inga pengar för det från kronan. Vad kronan tvärtom gjorde var att dra in kyrkans egendom och rekrytera det bästa av katedralskolornas elever till sin egen administration. Så Mikael Agricola hade tuffa villkor att fullfölja det här projektet med. Så det behövde till slut bekostas med prenumerationer, förhandsprenumerationer. Det Gustav Vasa däremot gjorde var att han beviljade trycktillstånd till den här boken. Så att det nya testamentet sägs vara klart redan i manuskriptform 1543, men trycktillståndet kommer 1547 och boken kan slutligen utges 1548. Men då, när finskan så att säga har ett skriftspråk, kunde man inte då skriva alla möjliga texter? Så enkelt är det inte. Bara för att man har ett så att säga bibliskt språk på finska så betyder det inte att man kan skriva vilka som helst andra språk heller på finska. Språket har ju som bekant olika bruksdomäner och till och med ett så pass välutvecklat språk som svenskan har lite svårt att hävda sig inom vissa domäner idag. Särskilt inom de hårda vetenskaperna och ekonomi. Så det är inte så lätt att från det bibliska språket övergå att börja skriva världsliga texter. Och så förblir det under lång tid att finskan används mest inom de religiösa sfärerna och när den används inom andra domäner så är det genom tillfälliga lösningar och privata initiativ som det händer. Vi har ett exempel till som jag vill visa förrän jag avrundar. Det här är det första kungabrevet vi känner till som finns i finsk språkdräkt. Knappast det första som har skrivits ner, men det första som är bevarat. Där Gustav Vasa 1555 skriver till invånarna i Savolax län och uppmanar dem att rusta sig inför ett fientligt angrepp österifrån. Ett viktigt och i viss mån tidslöst budskap som nog var väldigt viktigt att förmedla på folkets eget språk. Och det finns också edsformulärer som kunde användas i tinget, nedskrivna i lagböcker och ett och annat sånt här tillfälligt nedskrivet på finska som används vid särskilt viktiga tillfällen. Men under lång tid så kom svenskans väldigt starka status som administrativt huvudspråk att hämma det finska språkets utveckling i det här avseende. Och det är väl det, här kommer jag tillbaka till det dubbla arvet från Vasatiden. Vi har det här skriftspråket som finska skriftspråket som uppstod slutligen under Gustav Vasas tid, om inte genom hans försorg direkt, men samtidigt också den här svenska språkets ångvält som under väldigt lång tid gör att finskan inte har samma möjlighet att utvecklas till ett samhällsbärande språk i egen rätt. Då tackar jag för mig. Lite intressant, jag kan bara instämma med citatet du nämnde. Jag vill kunna finska, men jag kan inte. Det är många som känner så. Några frågor från publiken. Har vi det? Så kommer Claes gå runt med mikrofonen här. Ja, Erik, varsågod. En fråga som diskuteras ofta, det är hur man i de gemensamma arméerna
hanterade språket. Jag menar, man har väl, och det har gällt framförallt 30-åriga kriget. Och då har man väl förstått att man kunde inte, även om svenska var ett övergripande språk, så kunde man inte kommendera alla finländska knektar på det. Och jag förstår nu, då har du ett exempel här från mitten av 1500-talet där det utmejslas. Vad det är självklart är att det var tillfälligheterna som fick avgöra och var det finska knektar som fick du gå på finska. Just det här med arméspråket har inte jag satt mig in i så mycket, men jag har förstått det som så att det var, det berodde lite på vilket förband och vilken trupp det handlade om, att man kunde ha helt finspråkiga förband också. Och det vet jag för att Karl den XI lär ska ha under sin regeringstid försökt styra upp det här och införa svenskan som enhetligt kommandospråk. Men jag tror inte han lyckades den gången. Men bara det att han ville få till det tyder väl på att det fanns en viss variation och kanske ur hans synvinkel rörighet. Där har vi ytterligare en fråga. Thomas Wallerström. Ja, det här är ju inte så viktigt, men jag har en god vän som är finlandssvensk och jag frågar just honom hur man gjorde med kommandoorden i värnplikten, och han svarade att alla kommandon var på finska, även i de svenska kompanierna. Så att på det viset så, och eftersom det handlar mycket just om kommandon, så fungerar det ganska bra. Ja, precis. Det kan jag intervjua av egen erfarenhet, det som du berättar. Men det var nog inte så uppstyrt på 1500-talet, tror jag. Det där var en fråga till. Tack. Nej, jag tänkte bara komplicera frågan ytterligare, därför att väldigt många av befälen i de här finska förbanden var ju varken svenskar eller finnar, utan det var ju baltiska adelsmän. Ja. Så att frågan är ju faktiskt jätteintressant ur språklig synpunkt. Ja, ja, håller med. Jag undrar om jag får fylla på min egen fråga. Om vi lämnar armén och soldaterna för ett litet ögonblick. Så jag tänker prästernas tillvaro. Är det rätt tänkt att de måste ju vara trespråkiga i princip? Om man tänker sig predikan och bikt finska, för annars förstår de ju inte. Svenska för att sköta administrationen och latin för att kunna skriva brev till sina ämbetsbröder, eller? Tänker jag rätt? Ja, ja, det är ju vad man skulle förvänta sig, så att säga. Det är lite svårt att veta ur de samtida källorna, men vet att Agricola själv beklagar sig över de dåliga språkkunskaperna i prästerståndet, och det att det skulle vara en orsak till att de här finska översättningarna behövs, för att han menar att präster ofta varken kan latin eller svenska. Och då har de väldigt dåliga förutsättningar att sköta sitt arbete om de inte har texter på finska att arbeta med. Anders, varsågod. Tack. Jag funderar på de högsta i samhället. Om min finska håller för det. Juha Kolme, Johan den tredje. Han var ju, som hertig var han ju ganska länge i Åbo också. Finns det något belägg för att han också talade finska? Eller behärskade finska? Belägg? Jag har inte hittat ett belägg i historiska källor. Jag har därmed läst påståenden om att han kunde finska på väldigt många ställen. Bland annat om man läser biografisk lexikon för Finland och artikeln om Johan den tredje där, så kommer man att få veta att Gustav Vasa såg till att han fick lära sig finska. Och det finns även en anekdot om att han skulle ha, när en utländsk kung skrev till honom på franska, så blev han så arg att han skrev tillbaka på finska. Men den kanske man får ta med en stor nypa salt. Varsågod. Många hävdar ju berätta att Gustav Vasas bibel 1541 har varit starkt normerande för det svenska skriftspråket. Då undrar jag om den finska översättningen, vad blev det, 1548, har liknande betydelse? Absolut har den det. Det har man åtminstone traditionellt sett. Men man får väl säga också att den framförallt hade den inverkan på det religiösa språket. För att under väldigt lång tid så var det nästan bara religiösa skrifter som skrevs på finska. Och sen på 1800-talet när man fick en så att säga ny finsk väckelse, så då började man nästan arbeta med att normera det finska skriftspråket från scratch. Så man gjorde inte som i Sverige, så att man liksom långsamt gick enligt traditionen och moderniserade med små steg, utan man tog ett liksom nytt grepp om språket helt och hållet. Under väldigt lång tid så var helt enkelt bibeltexterna de enda modelltexterna man hade, eller de främsta modelltexterna man hade. Så då kom ju Agricolas språk att naturligtvis ha ett väldigt stort inflytande.
ska vi se om det är någon ytterligare fråga. Jag hinner med en fråga till. Här har vi Robin. Robin, varsågod. Kort, men det kanske blir en stor fråga. Har du sett några spår av andra finska språk? Karelska eller jag vet inte när tavasterna försvann? Eller? Precis. Där är ju frågan, liksom, vad är ett språk under medeltiden? Alltså den finska som man stöter i medeltidshandlingarna, de här enstaka orden. Man kan ju redan se så att säga skillnader i olika delar av landet där. Om man kallar det för språk, tavastländska, savolaxiska, karelska, eller om man talar om ett stort dialektkontinuum, i viss mån en definitionsfråga. Men i de tidiga finska texterna så är ju författarnas härkomst ofta väldigt tydliga, så att Mikael Agricola var ju präglad av såväl östfinska, för att han var uppväxt i nära Borgå och tillbringade tid i Viborg, som Åbo-områdets språk. Och de senare lagöversättarna kom, vissa av dem från norra Österbotten, vilket tydligt syns i deras språk. Och det här kungabrevet som visar exempel på, det har, om jag minns rätt, tydligt tavastländska drag. Så att visst kan man se de här skillnaderna i de tidigaste texterna, men om de är att betrakta som olika språk eller inte, det är väl i viss mån en definitionsfråga. Ja. Tack så mycket. Vi tackar Oliver med en varm applåd. Ja, då ska jag be att min mikrofon sätts på. Så där, nej. Nu tror jag att jag hörs. Det var ju väldigt spännande detta, men nu ska vi vända oss till någonting som också är väldigt spännande. Den här boken har många sidor, skulle man kunna säga. Nu så är det Hanna Källström som ska prata. Hanna, hon är... du är teologidoktor, men du är också konstvetare. En synnerligen bra harmonisk blandning av ämnen. Jag tror det passar också väldigt bra för det som du ska prata om. Nämligen Gustav Vasas konfiskationer. Och du får själv beskriva ditt ämne nu. Ja, då ska jag tacka så mycket också för att jag får äran att prata här idag. Och jag ska prata då om Gustav Vasas silverkonfiskationer. För att när Gustav Vasa tillträtt som kung så stod det inte så jättebra till med rikets finanser. Krigsskulden till Lübeck skulle betalas. Och då kom kungen på en bra idé. Att han skulle ta hjälp av kyrkan och de silverföremål som då domkyrkorna och klosterkyrkorna och sockenkyrkorna hade i sin ägo. Så att bara några veckor efter då kungavalet i Strängnäs, då författade kungen en skrivelse till ett antal kyrkor och kloster i Sverige. Och de uppmanas då att leverera sina klenoder då i form av kalkar och mynt och monstranser till exempel. Och de ska levereras då till Stockholm. Och det här blir början då på en lång rad av silverkonfiskationer från kyrkor och kloster under 1500-talets andra fjärdedel. Och i dokumentet då från 1523 då beskrivs de här indragna föremålen då som lån som skulle betalas tillbaka så snart som rikets finanser blivit bättre. Men sen börjar med systematiska silverkonfiskationerna efter riksdagen i Västerås 1527. Och sen kompletteras också med klockskatten 1530. Och då valde många kyrkor att betala med silverföremål istället för att lämna ifrån sig någon av sina klockor. Och kungens fogdar, de upprättar väldigt noggranna förteckningar då, över de här indragna silverföremålen. Och de här förteckningarna är idag en viktig då källa till vilka föremål som kyrkorna hade i sin ägo under senmedeltiden. Och i min då artikel så har jag utgått ifrån en förteckning då över konfiskerat silver från då två uppländska härader, det är Långhundra och 700 härader i sydöstra Uppland. Den är upprättad 1554 och den ingår i ett räkenskapshäfte som då tillhör de så kallade landskapshandlingarna, då Gustav Vasas räkenskaper. Och just den här förteckningen har inte uppmärksammats i tidigare forskning. Annars innehåller landskapshandlingarna i varierande grad notiser om indraget kyrksilver. För Uppland är dokumentationen ganska bristfällig om man jämför med andra landskap. Och den forskning som tidigare har gjorts
om då Gustav Vasas silverkonfiskationer. Det utgörs i princip av en doktorsavhandling från 1939 av Olle Källström, som inte är släkt med mig vad jag vet. Men den heter i alla fall Medeltida kyrksilver från Sverige och Finland förlorat genom Gustav Vasas konfiskationer. Och för Upplands del så använder sig Olle Källström av en räkenskapsbok. Det är för Upplands östra härader från 1555, så han har inte använt sig av den här förteckningen i Upplands handlingar då. Det är väl lång 100 och 700 härader. Och det är oklart varför just den här förteckningen har kommit med i Upplands handlingar. Och jag såg den här förteckningen av en ren slump när jag gick igenom ett antal årgångar av Upplands handlingar för mitt arbete med det medeltida Sverige. Jag jobbar just nu med lång 100 härad. Och den här förteckningen är skriven i jag-form. Den anger att Kungliga Majestäts befallningsman på Stockholms slott, Erik Håkansson, den 9 september 1554 mottagit uppräknat silver från kyrkorna i lång 100 och 700 härader. Och det är då 14 kyrkor sammanlagt. Och ni ser där vilka kyrkor det rör sig om på skärmen. Det är då från Långhundra härad, Lagga, Östuna, Husby, Gottröra, Närtuna, Kårsta och Garn. Från 700 är det Riala, Husby, Skederid, Rimbo, Rö, Fasta och Estärna. Föremålen i förteckningen de delas in i två kategorier, förgyllt och oförgyllt silver. Den här konfiskationsverksamheten börjar avta under 1540-talet. Så att den här förteckningen som jag har använt mig av, det är till de sista bevarade källorna kan man säga. Så att det är lite intressant då att se vilka föremål det är som räknas upp i den här förteckningen. För att den här konfiskationen skedde så pass sent så att möjligen hade redan de mest värdefulla föremålen redan levererats till Stockholm då i tidigare skede. Och det som då räknas upp i den här förteckningen, det är ju då föremål av ädelmetall, då guld och silver. Så att det här är ju inga fullständiga uppräkningar då av kyrkorummets inventarier. Men det som vi får kännedom om, det är ju vilken utsträckning som sockenkyrkorna ägde föremål av ädelmetall. Och det säger också då någonting om deras ekonomiska ställning under medeltiden. Så vilka föremål är det då som nämns i den här förteckningen? Vi har kalk och paten till att börja med. Vi ser här exempel en kalk från Hagby i Småland som i Statens historiska museums samlingar. Och kalk och paten hörde till en kategori av liturgiska kärl som benämndes Vasasakra, då, alltså heliga kärl. Och det var ju för att de kom i direkt kontakt då med det konsekrerade brödet och vinet. De här skulle alltid vara och tillverkade ädelmetall och de var ju absolut nödvändiga för mässfirandet. Och kalkor och patener av silver, de är i regel förgyllda på kuppans, alltså skålens insida och patenens ovansida. Om det fanns fler altaren i en kyrka då, vilket oftast fanns under senmedeltiden, då förväntades varje altare då inneha sin egen uppsättning och liturgiska kärl. Och i vår förteckning då från 1554 då upptas det konfiskerade kalkar med eller utan paten från 8 av de 14 kyrkorna. 6 av 7 kyrkor i lång 100 härad. Och kungens utsända, de var ju alltid tvungna att lämna kvar en kalk då med paten i varje kyrka för att man skulle kunna fortsättningsvis fira nattvard. Så att i princip då alla sockenkyrkorna i lång 100 härad haft åtminstone två uppsättningar med kalk och paten i den här tiden. Och den här förteckningens uppgifter om föremålens utformning och utsmyckning är ju väldigt knapphändiga. Det är i princip vikt och grad av förgyllning som man anger. Och det var ju också det som var viktigt i sammanhanget då för att beräkna värdet helt enkelt på föremålen. Annars fick ju senmedeltidens kalkar ofta en väldigt rik utsmyckning i form av arkitektonisk ornamentik och helgonframställningar. Och det här har ju mycket att göra med då en tendens från 1200-talet att man mer och mer övergick till synliga förevisningar av kultobjekten. Det var oftast det som lekfolket, det närmaste de kom nattvarden, det konsekrerade vinet då, i nattvarden, det var att studera nattvardskalken.
För att majoriteten mottog bara kommunionen en gång om året. Och då var det i invigda hostians gestalt. Och sen från 1300-talet, då uppkom bruket i den västerländska kyrkan att också förevisa den invigda hostian även utanför mässfirandet. Det här skedde vid processioner och under särskilda festdagar. Men det blev också vanligt att ställa upp då den invigda hostian permanent på altaret i någon typ av behållare. Så kallade monstranser, av latinets monstrare, som betyder visa. Och de här hörde också då till kategorin Vasa, sakra och heliga föremål. Ser ni en monstrans också från Statens historiska museums samlingar av okänt ursprung. De här bestod ju då vanligtvis då av en genomskinlig behållare i glas eller kristall. Krönt av en spira, ni kan se också bilden då, och omgiven då av någon form av arkitektonisk uppbyggnad. Och vår förteckning då från 1554, den upptar konfiskerade monstranser av förgyllt silver från alla sockenkyrkor i Långhundra och Sjuhundra härad förutom två. Så att nästan alla sockenkyrkorna. Och vikten på de här monstranserna varierar. Det är 2 till 3 kilo ungefär. Men Närtuna kyrka, där drog man in en monstrans som vägde ungefär 5,5 kilo. Så att den kunde mäta sig ganska väl med domkyrkornas praktmonstranser. Och den invigda hostian spelade en central roll i såväl liturgi som fromhetsliv under senmedeltiden. Och Kristi lekamens fest tillhör denna då av senmedeltidens viktigaste festdagar. Och då bar man runt den invigda hostian i en monstrans under en baldakin med blommor och ljus. Och det var väldigt då högtidligt alltihop. Men man förbjöd monstranser i samband med Västerås riksdag 1544. Och efter det så började man systematiskt då konfiskera monstranser från kyrkorna. Men vi ser här då i vår förteckning att nästan samtliga sockenkyrkor i de här två häraderna har lyckats behålla sina monstranser i ytterligare 10 år. Sen så sparade man ju en del av hostiorna som invigs i mässfirandet för att man använde dem vid sjukbesök till exempel. Och de förvarades i behållare som kunde ha lite olika benämningar. Pyxis eller sakramentskar eller viaticum är beteckningar som förekommer. Här ser vi ett exempel, ett så kallat ciborium, hostiekärl i förgylld koppar. Från då Östra Ryd i Östergötland. De här tillhörde ju då också som liksom kalk och paten och monstrans till de här heliga kärlen, Vasa sakra. Skulle vara tillverkade i ädelmetall. Och det nämns 4 stycken konfiskerade hostiekärl i den här förteckningen som jag har gått igenom. Och det är samtliga då från kyrkor i Långhundra härad. Och från Närtuna kyrka, återigen, så talas det om ett sakramentskar som vägde närmare 1 kilo. De övriga vägde 400-500 gram ungefär. Sen så konfiskerades även ett antal oljekar från kyrkorna i Långhundra och Sjuhundra härader. Invigd olja brukades i olika sammanhang under senmedeltiden, under hela medeltiden egentligen. Och de här oljekaren behövde inte vara tillverkade i ädelmetall, för det här hörde inte till de här heliga kärlen, men de skulle vara tillverkade i metall och försedda med lock. Och de här kunde ofta vara sammanfogade på rad, som ni ser på det här exemplet. Och de här 3 heliga oljorna, de användes i olika sammanhang så att de fick inte sammanblandas. Så därför märktes ofta kärlen med bokstäver som ni kan kanske se där, det är S och C och I som står på de här olika. Och C står då för krisma som användes vid dop och vigningar av personer eller föremål. Och S för olium sanctum som användes vid dop. Och I olium infirmorum som användes då för sjuka och döende. Sen så upptar min förteckning då från 1554 också ett antal konfiskerade föremål som har koppling till helgonkult. För att antalet helgon ökade ju stadigt under hela medeltiden. Och helgonen, de ansågs då vara osynligt närvarande på platser där deras reliker förvarades.
Så att det var vanligt under senmedeltiden att placera reliker synligt på altaren då i mer eller mindre praktfulla behållare, så kallade relikvarier. Och från Riala kyrka i den här förteckningen, där talas det om ett oförgyllt relikvarium som kallas Sankt Jakobs hus. Så att det har innehållit en relik då av kyrkans invigningshelgon, aposteln Jakob den äldre. Och det här vägde knappt 90 gram, så att det var ett mindre föremål. Sen så talas det om votivgåvor också. Det var en viktig del av helgonkulten. Man gav som tacksägelse eller som bönesvar. Och från Lagga kyrka i Långhundra härad så konfiskerades ett oförgyllt kornax. Så det bara givits då som då tacksägelse för god skörd. Då möjligen till Jungfru Maria eller till Sankt Erik. Sen av övriga då föremål som nämns i förteckningen så är korsen den största gruppen. Fyra stycken konfiskeras från lika många kyrkor i Långhundra härad. Det här korset som vi ser här är från Häggby i Uppland. Och de här korsen som nämns i förteckningen, de kan ha haft olika funktioner både som altar och processionskors. Och den här dubbla funktionen, den möjliggjordes genom ett löstagbart fotparti. Och ett fotparti av förgylld koppar, det nämns tillsammans med Kårsta kyrkas kors. Och de här processionskorsen, de var väldigt flitigt använda under senmedeltiden. De spelar en viktig roll i liturgin. Så att sammanfattningsvis då kan man säga att det rörde sig om ett ganska stort antal silverföremål som konfiskerades från de här sockenkyrkorna. Och den största gruppen då som uppräknas är då nattvardskalkar med tillhörande patener, monstranser, hostiekärl och oljekar. Och det är inte så förvånande eftersom de tillhörde då Vasa sakra, då bortsett från oljekaren, och skulle vara tillverkade i ädelmetall. Och den största mängden föremål konfiskerades från kyrkorna i Långhundra härad, som blev av med 4-5 föremål vardera ungefär. Så att de ekonomiska förutsättningarna var uppenbarligen lite bättre för Långhundra härad sockenkyrkor under senmedeltiden. Så att vad jag slutligen då kan konstatera är att sockenkyrkorna ägde en ansenlig mängd föremål i ädelmetall vid Gustav Vasas makttillträde. Och merparten konfiskerades på kungens begäran. Och idag så utgör de här bevarade konfiskationshandlingarna en viktig källa till kyrkornas inventarier och ekonomiska ställning under senmedeltiden. Så då tackar jag för mig. Men tack Anna. Ja, det här är ju jättespännande. Nu ska vi se om det viftar lite händer här. Någon vill ställa frågor. Jag kanske ska börja med en fråga för jag ser att ni tvekar lite här. Stefan, du får gå före mig. Ja, Stefan Mell i Uppsala. Tack Hanna för fint föredrag. Jag undrar om du kan säga någonting om det finns uppgifter om vem som har tillverkat de här fina kärlen. Vi vet ju från andra områden, till exempel altartavlorna, att det fanns en stor import ifrån till exempel Lübeck. Kan du säga någonting om vem som har tillverkat pjäserna? Alltså det är ingenting som jag har satt mig in i, men det finns, kan säkert finnas inskriptioner och så på vissa föremålen. Sen är det mycket av de som finns kvar då, det mesta har ju försvunnit tyvärr, men jag tror att i vissa fall att det, man kan se då vilka verkstäder de kommer ifrån. Ja, tack. Mia Åkerstam. Tack för ett fint föredrag. Det är ett roligt material. Ja. Jag undrar, finns det någonstans i de här räkningarna att någonting som nämner, ska vi säga, någon estetisk värdering av de här föremålen? Något uttryck för hur de ser ut eller om de är utsmyckade? Eller? Det är väldigt lite. Ibland kan det stå att de är någon, om det är någon sån här pärlor eller något sånt där, kan det stå i något fall. Eller några andra halvädelstenar eller något sånt där, att de är utsmyckade. Men för det mesta så står det bara vikt och då om de är förgyllda eller oförgyllda. Får en fråga där nere också. Hej, Matti Leino, Stockholms universitet. Jätteroligt att du nämnde de här votivgåvorna och
sädesaxeln. Jag letade för ett par år sedan efter medeltida avbildningar av sädesax, och det är otroligt svårt att hitta någonting alls trots medeltidens väldigt rika bildvärld. Och så har jag försökt föreställa mig, hur ser de här förgyllda sädesaxen ut egentligen? Vad är det för typ? Ja, det undrar jag också. För att vad jag vet så finns inga avbildningar. Vi har inga bevarade, vad jag vet. Så att det där är jag lite också intresserad av faktiskt, hur de kan ha sett ut. Men nej, jag vågar mig inte på riktigt en gissning där. Det måste ju vara kanske någon form av liksom då sädesax då, men ja, nej, det är jättesvårt att säga. Ja, det finns många roliga frågor. Jag funderar på en sak, det här Närtuna. Ja. Varför var de så rika och förmögna? Ja, det är en bra fråga, för att jag har inte hittat liksom att det ska funnits någon sån här extremt viktig frälsesläkt eller så där. Så att jag undrar lite också varför just den kyrkan hade så pass dyrbara föremål. Det kan inte vara så att de var bra på att gömma undan sina finaste grejer när de här knäktarna kom och ja, bort. Ja, det kan man ju i och för sig tänka sig, men det är lite intressant just att just den här monstransen då, den här som vägde liksom över 5 kilo, att de hade den, men det kan ju ha varit någon donation. Ja. Men jag vet inte vem det skulle kunna vara. Det är en intressant fråga vi får lämna, men nu har en fråga till här. Hej, jättefint föredrag, Torsten Sandberg heter jag. Jag vill gärna haka på det som Claes är inne på här. Finns det exempel på att donatorer då som tillhörde den svenska överklassen och kanske någon mån var släkt med Gustav Vasa bidrog till att församlingen kunde sätta sig ett motvärn och på så sätt försvara en del av de kärl som man ville konfiskera? Jag vet inte faktiskt. Det är ingenting som jag har sett någonting, men det kan ju säkert, det är ju rimligt att det kan finnas så att man hade bra liksom kontakter med kungamakten, att det var lättare då att komma undan och få behålla sina klenoder. Men jag kan inte säga att jag har sett något så här skriftligt exempel på det. Ja, men om ni inte har någon mer fråga, jag försöker spana här, då tror jag vi tackar dig en gång till. Då har vi kommit fram till det avsnitt här i eftermiddag som vi kallar för avslutning kanske. Du får vara sista talare idag. Claes är jättenervös, för han vet inte vad jag ska säga. Nej, precis. Och jag ska inte prata om 1523. Jag ska prata om mer det fascinerande att vi sitter här. Och att massmedia och svenska försvaret kommer med den här utsagan att Sverige fyller 500 år, vilket det inte gör. Och att vi kämpar med näbbar och klor mot den här utsagan. Därför att intresset för äldre historia är stort i Sverige. Och det är inte alls säkert att det hade varit så. När jag gick i Lerbo kyrkskola i 3:e klass i Sörmland 1966 fick vi lära oss om och stallaren som viktiga ämbeten. Jag har hört med yngre kollegor, de har aldrig hört talas om, fick aldrig lära sig någonting om detta i sin skolundervisning. Vi fick lära oss att Birger Jarl dog efter en rik gärning 1266. Och jag undrade varför inte kom något frimärke i anledning av jubileet, 700-årsjubileet. Jag visste inte då att på 60-talet hade man slutat ge ut frimärken om medeltida härskare. På 70-talet, jag gick naturvetenskap i linje på gymnasiet. Jag jämförde vår historieundervisning, antalet timmar,
Jag slog upp läroplan för gymnasiet 1994. Vid den tiden hade man dragit ner antalet timmar i historia till hälften åt de jag hade haft. Och den där neddragningen har inte minskat. Och det som händer när man drar ner antalet timmar, det är att äldrehistorien måste stryka på foten. Därför att vi vet alla att 1900-talets historia, det är det viktigaste att lära oss för att förstå nuet. Och för att förstå 1900-talets historia så bör man också förstå rätt mycket av 1800-talet med kolonialismen och så vidare. Så det är inte mycket att säga om, men det är ett faktum att undervisningen om äldrehistoria har minskat ner. Och det där har alltså fortsatt. Jag kan inte siffror, men 2019 så föreslog Skolverket att grundskolan skulle sluta undervisa om historia före år 1700. Och på universitetet så var det ganska illa också. Jag började läsa historia 1977 i Uppsala. Och på institutionen fanns det då 8 forskningsprojekt. Och det var alltså forskning som bedrevs av disputerade forskare. Ett projekt handlade om 1600-talet. Ett handlade om emigrationen på 1800-talet. Och 6 projekt handlade om arbetarrörelsens väg till makten. Lite olika fraserat, men denna centrering. Och folk, låt oss säga allmogens intresse för historia, äldre historia, var också uruselt. När jag började med de här sakerna i slutet på 70-talet, så lite tillspetsat, så visst kunde inte folk säga om Gustav Vasa levde före eller efter istiden. Så, och med tanke på hur utbildningsväsendet har behandlat äldrehistorien, så är ju en slutsats att vi borde inte sitta här. Det borde inte komma ut 4 fackböcker om året 1523. Minst 4 böcker. Bara 2 på kommersiellt förlag. Men så är det. För det hände någonting alldeles oväntat. In från ett annat håll så kom det en tv-producent i Göteborg som hette Dag Stålsjö. Och han hade fått kontakt med dåliga vänner i någonting som kallas Västgötaskolan. Som sysslade med tokforskning där de skulle flytta på Birka, flytta på Uppsala till fina landskap. Och dessutom var de ganska starkt brunanstrykna i sitt ursprung. Men han gjorde en tv-serie i 6 avsnitt som kom 1981 och den hette Svea rikes vagga, en historia i gungning. Och han var ju helt förskräcklig som historiker. Det kom med halvsanningar, han hade en förfärlig citatteknik. Men han hade ett sätt att framställa det så att folk blev intresserade. Och hemligheten enligt mig, det var att han inte framställde det som att det här vet vi och det här vet vi och det här vet vi. Utan hela programserien bestod av öppna frågor. Ett exempel ur minnet. Han kliver ut ur vassen och pekar upp mot Västerplana kyrka. Och säger, här ligger den, Västerplana kyrka. Han ska ha bekymmersrynkor här och fjällar även jacka. Bortanför den ligger Medelplana och sen Österplana. Västerplana, Medelplana, Österplana. Plana, vad är det för namn? Jo, ursprungligen hette de Västerupplanda, Medelupplanda, Österupplanda. Upplanda. Så här på Kinnekulles sluttning låg upplandet. Men det låg i Västergötland. Så höll han på.
Men detta gjorde någonting. Jag har några årtal uppskrivna här. 1984, 3 år efter programserien, så startade Medeltidsveckan i Visby. 1986 så gjorde Sverige, Svensk Television, ett mycket ambitiöst programserie, 3 avsnitt, som heter Sagan om Sverige, gjord av vetenskapsjournalisten Bo G. Eriksson. Jag misstänker att det var en slags avbön för Svea rikets vagga, därför att den programserien fälldes i radionämnden för osaklighet och fick aldrig visas i repris. 1991 så kom Hova, Riddarveckan, den håller på fortfarande. Samma år så började Herman Lindqvist sin programserie Hermans historia. 1998 kom första Arn-boken ut, Jan Guillou. Och vid samma tid började Dick Harrison massproducera sina böcker, som från början handlade som regel om medeltiden. Och 2023 i höst så börjar en SVT-satsning, tydligen 10 avsnitt om Sveriges historia. Jag menar att detta har hänt i en folklig motståndsrörelse mot utbildningsmyndigheterna, som har varit ointresserade och fortsätter att vara ointresserade. Men folket har blivit intresserade. Och det bär mig enormt mycket emot att tala väl om Dag Stålsjö. Men jag måste göra det. För han var nog nyckeln. Det var han som ändrade allting. Och som gör att vi sitter här. Tack så mycket, Christian, för detta. Och jag glömde ju introducera dig. För jag var ju så nervös för att du skulle säga. Så det glömde jag bort. Men Christian är alltså en docent i konstvetenskap, men han kan det mesta, särskilt om medeltiden. Och han jobbar sedan ungefär 10 år tillbaka här på Riksarkivet med det medeltida Sverige. Stort tack för denna insikt i hur det har gått till. Jag tänkte faktiskt ta upp det här med frågor till Christian. Det är en väldigt bra sak ni kan ägna er åt under minglet som kommer efter att jag har pratat. Men jag skulle först av allt vilja tacka alla er här och alla som har följt oss på vår digitala sändning för den här eftermiddagen. Det har varit väldigt spännande att få presentera boken, att få höra de här föredragen. Men jag tänker att en bra avslutning då är att säga att den här boken, den finns att köpa på Riksarkivets webbutik. Och det kan man börja med omedelbart, tror jag, efter det här. Så därmed skulle jag vilja ge en digital applåd, höll jag på att säga, för alla som har följt oss.